Glad Halloween! Så säger man väl inte? Det gör man väl visst det. Happy Halloween! Jo, men det funkar ju inte på svenska. Men vad ska vi säga då? Missa inte vår julkalender som börjar den 1 december. Precis! Barbara och Kent heter den. Och det gör vi också. Det skulle vi kanske sagt i början.